Ja, det är roligt faktiskt då, eftersom jag är uppväxt här och så, ja, och så jobbar jag här nu i samma område som jag är uppväxt, så det blir ju lite speciellt också. Det, ja, men det känns ju som att man är tillbaka hemma igen. Jag brukar likna det med en mindre svensk stad nästan i antalet folk. Drygt 10 000 bor här i Visser. Ja, det heter jag. Jag jobbar på Stena Fastigheter. Jag jobbar som fastighetsvärd. Jag har jobbat här i 5 år, drygt. Här bodde jag, på älvan. 2 trappor upp. Jag tänker, ja, lek på gården här, lite småbus, fotboll, bandy. Mamma skrek på en när man skulle upp och käka middag, men man pallade inte. Man ville vara ute. Typ så. Jag har bara positiva bilder och det byggde upp mig därför. Sen vart jag duktig på det när jag stod, så jag fick ju den grunden härifrån. Just innebandy slutade jag med när jag var 23, men då spelade jag Hammarby, så jag kom ganska långt fram i den fotbollssamtiden också, så jag kombinerade båda. Till slut fick jag ju välja en idrott för att satsa på, så det vart ju fotboll. Just nu är vi på Fisksätra IP. Det här är nog en av de finaste fotbollsplanerna. Topp 10 i Sverige skulle jag säga. Ligger vackert här vid vattnet. Och Fisksätra har ju fostrat några riktigt duktiga spelare. Rami Shaban är ett exempel. Fisksätra för mig är ju att det är mångkulturellt. Folk från alla hörn i världen kan man säga. Jag är själv av utländsk påbrå, men född i Sverige. Jag kan prata med alla, så känns det. Man pratar ju utanför arbetet ibland också. Det kan vara någon ensam som inte pratar så mycket, men har folk som är mer ensam hemma. Och då ger man tid till den personen och pratar. Kanske tar en kaffe och de kanske vill prata om annat. Om livet. Det är också kul. Det fina med Fisksätra är ju att det ligger så nära naturen och havet. Och här brukar jag komma när jag har tid och på någon rast. Och här kan man reflektera lite och andas bara.